Tekniken! Ja! Det finns två sätt där man kan vara friluftsfrämjande förskola. Och det ena sättet är ur och skur. Då är det en heldagsverksamhet och ur och skur genomsyrar förskolans hela arbete under hela veckan. Där vi är mycket utomhus och använder ute- och innerrummet i växelverkan och jobbar med utomhuspedagogik, upplevelsebaserat lärande och friluftsliv. Och det andra sättet är Skogsmulle förskolan, då man tar in pedagogiken några timmar under veckan i det vanliga schemat och som kan vara en komplement till den pedagogiken man arbetar med på den förskolan annars. På min förskola så har vi Skogsmulle förskolan, vilket innebär att vi går ut i skogen en gång i veckan och har skogsmullepass. Och vi samlas på morgonen och packar våra matsäck och går tillsammans iväg ut i skogen. Vi delar upp oss i olika grupper och är medupptäckare och medupplevare och medforskare med barnen. Skogsmulle i förskolan leds av oss pedagoger som alla har gått friluftsfrämjandets ledarutbildning. Under utbildningen så fick vi lära oss väldigt många bra verktyg på ett enkelt sätt. Flytta verksamheten från förskolan ut i skogen. Skogsmulle i förskolan kompletterar vår verksamhet. Vi kan samtidigt ta in läroplansmålen på ett väldigt naturligt och enkelt sätt. På barnen märker vi att de får större fantasi. De leker mer genusneutrala lekar i en fantastisk miljö. Att ur och skur finns som ett val inom barnomsorg tror jag är viktigt för att vi på sikt ska få miljömedvetna barn som någon gång under sin uppväxt har lärt sig att vara i naturen, leka i naturen och trivas i naturen och på sikt och kanske också vilja ta hand om naturen, tänker jag. Men också barn som får en god kroppsuppfattning, som får röra sig mycket, använda hela sin kropp, utveckla en god motorik. Får pulshöjande aktiviteter varje dag i sin vardag som vi vet att barn behöver. Och att det är viktigt att man får göra redan som liten för att det påverkar hur man mår senare i livet också. Men också att barnen möts utav ur och skur och friluftsfrämjandets pedagoger som har ett aktivt ledarskap och är medvetna i sitt ledarskap. Hur vi är med barnen, att vi går ner på barnens nivå. Är medagerande och medupplevande och skapar goda relationer med barnen som jag tror är jätteviktigt för att man också ska lära sig någonting och ta till sig. Jag har valt att sätta mina barn på en ur- och skurförskola på grund av att jag tycker att det är viktigt med utevistelse. Att de får vara ute så att det blir en naturlig del av deras vardag. Jag tror att det är bra för både hälsan i stort rent fysiskt och mentalt. Just för min son tror jag att det har varit viktigt att få vara ute och röra sig i den här miljön som är väldigt kuperad och det är naturligt att utmana sig själv för att han har varit väldigt försiktig. Jättestor! Kommer ni ut? Det var någon som sa vad den hette. Vem kommer ihåg vad den hette? Taggsvamp! En taggsvamp är det ja! Upplevelser tillsammans gör ju också att vi kopplar på alla olika sinnen, lukt, smak och känsel. Vi rör oss samtidigt, vilket också gör att det skapar flera spår i hjärnan som gör att vi lär oss på ett bättre sätt och det blir kunskaper som blir bestående. Och vi kan se att barnen blir mer och mer nyfikna, de blir säkrare i sin kropp och i sina rörelser, både på klättra och krypa och så, men också hur de undersöker naturen omkring sig, hur de ställer frågor till oss och hur de blir aktiva i sitt eget lärande och sökande efter kunskap när vi är iväg ute tillsammans med pedagogerna.